Hej, jag heter Emma Wiklund och jag är en av grundarna och vd för MAS Skincare. Det här med hudvård, det tycker jag är otroligt spännande. Och mitt intresse, det kom faktiskt från när jag jobbade som modell på 90-talet. På den tiden kunde man inte riktigt retuschera bilder på samma sätt. Så huden var oerhört viktig. Den skulle vara perfekt. Jag hade alltid blandhy och fick hjälp av en dermatolog som lärde mig att hitta riktigt bra, säkra och effektiva produkter som jag hittade på franska apotek. Det var inte de dyraste, men det var inte de billigaste, men de funkade. MAS är ett helt svenskt hudvårdsmärke där vi faktiskt utvecklar och tillverkar alla produkter här i Sverige. Och när vi skulle ta fram våra produkter så ville jag verkligen göra de produkterna som jag själv då använde under min modelltid, som man kunde lita på med bra studier. Och de skulle inte kosta en förmögenhet. Och jag ville också få med hur viktigt det var det här att man lär sig en hudvårdsrutin med både rengöring morgon och kväll, behandlande produkter någon gång i veckan och riktigt bra återfuktning och naturligtvis solskydd. Vi gör även oberoende studier på många av våra produkter så vi verkligen vet att de fungerar. Med MAS hudvård så vill vi alltid lösa ett problem som man kan ha med huden eller en utmaning. Så man får liksom navigera sig rätt i MAS Skincare. Hitta sin rengöring beroende på hudtyp, sin hudvård beroende på hudtyp och ålder. Och så kombinerar man på rätt sätt. Hoppas du kan hitta din MAS-serie. Jag vill helt enkelt att de som använder MAS hudvård ska få vackrare och mer välmående hy. Enkelt va?